Det här är en hyllning till Björn Ståby. Ja, han är saknad. För Björn Ståhl har ju betytt mycket för många. Och även för mig. Alltså, jag tror inte jag skulle ha spelat fiol om inte jag hade fått lyssna på Björn Ståhl och det gänget. Då, på 70-talet. Faktiskt. Jag lärde mig den här valsen, Mariannas vals, av Björn Ståhl när jag gick i Malung 2011. Och då sa Björn Ståhl någonting som jag aldrig kommer glömma. Han sa att se en spelkompis spela med någon annan är en känsla av otrohet. Så jag måste ju här nu kanske säga till Håkan Olsson att jag är hemskt glad att jag får låna pappa som spelpartner. Och om det känns, vi kanske måste prata ut om det här sen, vad vet man. Men hoppas det känns fint. Ja, men det här är ju lite grann som att spela med sig själv. Faktiskt. Och det har man ju gjort ganska många gånger. Spela med sig själv, alltså spela in, spelar man med sig själv och då man hör på att lära sig göra stämmer. Nu behöver man ju inte göra det, för nu har jag ju mig själv att spela med i verkliga livet. Ja, vi har samma näsa. Ja. Men jag har ingen skägg. Med nya coronaskägget, som jag kallar det. Jag har hittat en bild en gång på pappa och på riktigt trodde att det var jag på bilden. Skittråkigt att spela för jul. Jättetråkigt att spela för jul. Ja, vi sitter i ett kök, i vårat kök, i Gottne. Eller det är en liten förort till Gottne som heter Bränna. Där sitter vi. Tack för att du har kollat på den här videon. Det blir fler videos på fredagar. Puss!